Alltså han är så arg. Alltså han biter ju. Han biter ju på riktigt alltså. Vad i helvete, han kommer fan attackera. Kolla hur han ställs med röven. Han är så sjuk. På riktigt, kolla. Han attackerar ju snart. Ja, nej, men det här är Larsa. Lars. Vänta, han håller bara på att smita. Vänta, ska vi se. Lugn, gubben. Alltså bajsan, eller vad fan gör han? Han är en liten seggångare. Han är väldigt trött och slut och seg. Det här är så intressant. Nu äter han. Han var riktigt cool faktiskt. Jag gillar insekter, jag gillar alla sorters djur. Det är en riktig djurmänniska. De här är kannibaler, alltså. De käkar upp sig själva. Ja, nu? Ja, nu ska han tvätta den. Sen kommer han käka upp sig själv, så lämnar han bara huvudet. Så kommer huvudet ligga här. Han var jävligt intressant, alltså. Jag tror jag aldrig har fått den här connection med en insekt förut. AK, vi har ju fan ett husdjur. I don't like it. Tycker du inte om han? Nej.